här är vår största utredning någonsin. En plats som bär på århundraden av hemligheter, viskningar och mörka berättelser. Gripsholms slott har stått här i tystnad i över 400 år, men ingen har fått tillgång till dess dolda rum på över ett sekel. Inget annat team har någonsin fått stiga in här med samma syfte som vi. I natt öppnas dörrarna till historien och vi tar de första stegen in i det okända. Välkommen till utredningen på Gripsholms slott. Nu är vi här på Gripsholms slott. Som det första teamet som har utrett här, egentligen sedan 1934. Och det är helt... Nej, men det är magiskt. Men det går inte att sätta ord på. Nej, det är helt otroligt. Ja, det är som gåshud av att vara här. Ja, fantastiskt. Och som första win. Ja. Helt. Och det är vi. Det är vi. Ja. Och vi ska vara här som sagt en hel natt. Och förhoppningsvis så upptäcker vi massa saker. Det lär vi göra. Alltså den här kvällen har jag ganska så rimliga förväntningar till skillnad från förra utredningen vi var på. Jag är nöjd med att bara få gå runt i de här salarna och få känna historiens vingslag på något vis. Men det skulle vara helt fantastiskt om vi kunde få någon andlig kontakt också. Jag kan inte beskriva ord hur det känns. Alltså jag är i eufori. Dels över lokalerna, för de är så vackra. Och sen energierna som är i de olika rummen. Alltså jag försöker att inte ha förväntningar, men det är svårt. Alltså när man är på ett kungligt slott så höjs det till skyarna. Att veta att Gustav Vasa har byggt det här, alltså det är... Oh, wow alltså. Det är ju Återigen som att... Ja, men det är ju nästan som att de behåller själarna. De hänger på väggarna. Förstår du hur jag menar? Det är riktigt så. Det har jag känt i de andra rummen. Men här är lite öppet. Tror du det betyder att vi kan gå in lite grann, eller? Men det är återigen ett oroligt. Det är inte avslappnat utan det är som en person hela tiden är beredd även när hon sover. Jag tycker det är väldigt tungt på nästan alla ställen. Det är inget som har upplevts sådär, här är vi glada. Det är mest tungt. Ja, det var här, jag har ju bara ett ord som är magiskt. Det är helt fantastiskt att få komma hit och uppleva och natten framför oss. Ja, det är otroligt. Han kom direkt när jag ställde mig och tittade här och så var jag tvungen att gå dit och vart det varmt och så kom jag tillbaka, då blev det kallt. Så ja,
Sällskap har vi redan nu. Vad härligt. Ja, den är ju lite rolig. Nu känner jag ju precis iskall. Ja. Och det blir jag ju hela kroppen när någon kommer väldigt nära och då är det ju en person. Vad känner ni här? Lite ledsen känsla. Ja. Som Verkligen. är att det här är inget glatt Nej. rum. Eller levande rum. Det börjar redan bli mörkt ute. Ja. Jag vet inte om det är trapporna, men jag börjar bli andfådd. Jag tror det är trapporna faktiskt. Ja, de känns. Alltså, kolla de här. Ja. Det är ju så häftigt. Förväntningar är ju naturligtvis att få kontakt med något, få känna energier och uppleva det där som vi vill uppleva. Ja, det var jag. Jag var tvungen att kolla igen för det var jag. Det var inte det ljudet. Nej, det var ding, ding, ding. Nej. Det där. Där var det. Det Ja, där, precis. tack. Då fick vi svar. Det lät som Det var bra. röst först. Jag var tvungen då. Det är ju helt otroligt. Man känner sig ju jätteödmjuk att Man få känner gå. sig hedrad Ja. att få gå här alltså. Ja, men verkligen. Vad har jag gjort för att vara här? Liksom? Ja, lite så. Och själva. Lite annan känsla här. Ja, det faktiskt. När jag kom ut därifrån så blev det annorlunda. Mm. Wow. Oj. Oh. Så just nu kan jag bara inte sluta känna hur historien bara är just här och nu. Det är så vackert. Vi är ju i den här teatern och jag vet inte ens vart jag ska börja beskriva den. Det är så häftigt. Och från att ha suttit där publiken satt till att gå upp på scenen här nu, det känns på något vis som att jag lever där och då. Det är underbart. Men jag är så taggad på att få släcka ner här just nu för att se om energin och känslan blir annorlunda. Det är skillnad från när det är upplyst. Så jag tror vi kan ha även här idag. Men ska vi har ju REM-podden. REM-podden går ju kanske igång. Ja, men vi kan låta den vara. Så kan vi ju följa lite. Ja. Sängkammaren, ja. Jag känner jätteskillnad mellan rummen. Men jag tänker det kanske är så att det är uppvärmt på olika sätt. Men här direkt när jag gick in så det blir varmare här om benen än vad det är. Nej, jag tror det. Ja, jag tänker att de har med det att göra. Eller jag känner jätteskillnad på benen.
Ja, men det är intressant att du säger det. Enligt vad vi har förstått så har det aldrig dansats i den här salen. Det har varit ett ganska allvarsamt rum. Ja, vad konstigt. Men det bjöd verkligen upp till dans. Vadå? Alltså jag tycker också känslan är Ja. dans. Ja, eller hur? Det känns som gjort för det. Ja. Man kan sitta i sina små bås och samtala och sen dansa här i vippen liksom. Det känns verkligen så. Men det var egentligen inte så svårt för Ska vi se. nog ett rum där någon var där. Ska vi sätta ut? Mm. Här kanske. Grannpodden. Grannpodden. Ska vi ställa nu? Då tror vi upp antennen typ halvvägs. Den är ganska lång. Så. Mm. Och så finns det en pinne där som på andra sidan. Där. Så. Och den ska fungera precis på samma vis. Så att när man får i steg så här. Mm. Och vi, Tryck i huvudet. Men jag tänker också konstigt egentligen på det här gula ljusa färgen. Att det ändå känns som väldigt Borde vara tvärtom. Visst. Ja. Mm. Som solen, gud som sol. Ja, men det är inte, absolut inte det. Det är liksom, ja. Ja. Mycket tyngre. Mycket tyngre. Ja. Det blir som Sorg i det. Ja, verkligen. Så det är ett barn som har gått bort. Mm. Där då tror jag sorgen är i rummet. sätter den där. En sån här hello welcome, så att om man nu går förbi här. Vi börjar med att välkomna slottets alla andar. Att kommunicera med oss via detta bräde. Vad gör vi nu då? Vi skulle gå upp en våning, va? Man är här. Så. Då är vi tillbaka. Ser du att det rör sig? Mm. Och nu tog det ännu mer fart. Mm. De här tygerna. Tygerna som hänger från taket. Är det inte vind då? Vind. Och vart blåser det? För det här är ju inte en yttervägg. Jo, det var helt stilla. Mm. Nu är det jättemycket gung på dem. Där längst ut har vi på som börjar. Ja. Nu är den längst. Ja. Ja, men nu var den längst ut stilla och nu börjar den igen. Ja. Verkligen jättemycket. Ja, alltså det är sån diff i hur mycket och lite de rör sig. Jag tror det finns en kommun. De hänger.
jag hör stegen, men det är vanliga steg. Ja, vanliga. Det är väl ingen här då? Nej. Nej. Känslan här just nu är ganska lugn, men när jag kom upp här på scenen då blev det en helt annan känsla, för då såg jag en man väldigt tydligt som kom emot mig och han såg sjuk ut. Han var utmärglad, han hade fradgar runt munnen som att han led av en sjukdom. Han kan ha varit scenarbetare innan, svårt att säga, men jag misstänker att han var scenarbetare här. Har vi någon med oss här på teatern? Är det någon som vill få kontakt med oss ikväll? Vi är bara här i natt, så passa på om du vill få någonting sagt. Tyckte du om teater? Har vi någon med oss här på teatern? Är det någon som vill få kontakt med oss ikväll? Vi är bara här i natt, så passa på om du vill få någonting sagt. Tyckte du om teater? Men jag tycker att just känslan har förändrats nu när vi har släckt ner. Och jag har fått lite gåshud i vissa rum. Så jag vet inte om det är mina egna hjärnspöken som gör ett litet spratt. Men jag hoppas verkligen vi lyckas fånga någonting. Då är vi i tronsalen. Och vi ska faktiskt testa en metod som testades då 1934. Det är att vi ska sitta nu var för sig. Känna in energin här i rummet. För att sen dokumentera det. Och sen ska vi diskutera ihop vad vi själva upplevde. Här sitter de, även Emily. Frågan är var jag ska sätta mig någonstans då. Men så nu har vi alltså då suttit i tronsalen. Och vi testade ju det här som utredarna på 30-talet gjorde. Ja, men precis. Vi satt tysta i en kvart och antecknade vad vi kände och fick till oss. Och nu ska vi då jämföra vad vi har fått ner. Är det någon som vill börja så här spontant? Jag kan börja. Inte så mycket faktiskt, för jag tycker det är fortfarande väldigt lugnt. Men det jag fick in var, först kom det en man, tidsenligt klädd tillbaka Raven och tillbaka 1500-1600-tal. Jag är sämst på kläder och så. Men strax efter kommer en till och de var oense om något, så min känsla där var diskussion väldigt mycket, och det kan göra lite av att själva tronsalen känns lite så också. Ska jag fortsätta? Absolut. Jag fick en känsla av någon form av tystnadskultur. Alltså, jag kände också av att man jag vet inte, jag såg det, men det är en tron där framme eller någonting. Att man liksom på något sätt fick
böja sig. Alltså jag såg en kvinna som liksom böjde sig fram mot den där tronen och fick någon form av liksom hon jag tror det var hon kände skam och liksom blev utvisad. Vi gick därifrån med böjt huvud. Liksom någonting dömande, så upplevde jag i alla fall. Och så såg jag ett rött ljus på andra sidan. Ja. Jag trodde det låg en sån här... Det var någonting som... Det kunde varit en bil utanför. Det var i rummet i alkoven. För du satt ju längst bort där. Ja, men det var ju någonting som blinkade. Ja, jag såg något litet rött ljus. Jag tyckte det kom från fönstret. Jag tyckte också det var... Jag upplevde att det var i rummet. Jag håller med dig, för rakt över från mig fanns inget. Jag satt och tittade. Jag såg det snett bort så. Ja. Jag tittade flera gånger för jag trodde det var en sån där som låg där. Men det kan ju vara någon reflektion från fönstret, absolut. Dubbelkolla. Ni hörde också porten eller någon... Ja, porten hörde jag. Ja, porten var jättetydlig. Jag satt och väntade att någon skulle komma. Ja. Så jag satt och tittade däråt då. Men det dök inte upp någon. För då tänkte jag där att antingen så får vi besök där då. Men det var bara den där jag såg där inne då. Jag vet inte, den känslan jag fick, jag vet inte om jag läste in för mycket eller för lite, ingen aning. Men alltså jag kände att när jag satt också i en sån här alkov med ett fönster som vette ut mot liksom Borggården. Och det jag kände var en sorg. Jag kände som att jag hörde från tronsalen att det diskuterades, argumenterades. Medan jag blickade ner på Borggården och kände, vad gör jag här? Jag vill liksom vara utanför slottet med alla andra. Och så jag känner mig någonstans instängd. Men det kan ju också vara känslan du läste av som satt i väggen. Det kanske var det, jag vet inte. Precis den där alltså. För det här med diskussioner som jag också upplevde då. Fast jag fick de två i mittgången där då. Men det var min känsla att det förekom väldigt mycket sånt här. Att de var oense. Och att... det påverkade ju stämningen. Och när du säger också vad gör jag här, det är ju det känns ju väldigt som en sån känsla att det var nog fler som ville ut därifrån. Tiden lämnar spår, inte bara i sten och trä, utan i berättelser, i tystnader, i det vi fortfarande inte riktigt kan förklara. Det är där vi letar, inte alltid efter svar, utan en närvaro som en gång var. Eller kanske fortfarande är. Ja. Nu går jag en liten ensamrunda. Alltså det är så jäkla mörkt. Jag har liksom ingen ficklampa mer än den här kamerabelysningen. Hallå? Det här är ju beckmörkt. Ja, men det känns som att det är ett lugnt slott. Eller så är det bara det. Jag såg det. Där mig. Men om vi har någon här, gör ett ljud. Du kan stänga någon dörr. Alltså gör du det så blir jag livrädd visserligen. Men gör det. Gör dig hörd på något sätt. Då var det dags för min ensamrunda.
tänker att jag kör lite på nedre plan till att börja med. Vi har ju inte varit här så mycket. Jag är lite sugen på hertig Karls kammare. Här... Jag snurrar så här så får ni se. Här var ju barnkammaren då. Hertig Karl. Han sägs ha bott här. Här var sängen. Det är även kungar som har hållits fånga här på våning 1 också då. Men jag tänker att jag slår mig ner här vid hans säng och ser om jag kan känna någonting. Finns det någon här? Det är ju så himla häftigt att bara få vara här. Andas all historia. Alla de här männen man har läst om i och kvinnorna med för all del. Men att få gå här, alltså där kungar har bott. Alltså förstå. Jag vet att det låter repetitivt, men alltså generationer människor som har befunnit sig på det här slottet. Alltså bara prata om tusentals besökare. Men också historien om att Gustav Vasa har byggt där. Jag vet inte om det här ljuset spelar mig ett spratt. Jag är inne på teatern. Jag står i dörröppningen. Alltså de här trapporna gör en andfådd. Alltså jag känner ett, inte obehag, alltså det är gåshud. Lite som att det pirrar i händer och ovanpå armarna. Jag är inte mörkrädd. Men jag vet inte varför jag känner som jag gör. Är det tanken på att det skulle kunna hända något? Alltså skulle någon rycka i mig eller smälla till? Alltså jag skulle bli livrädd. På riktigt. Jag känner en kyla kring mina händer just nu. Känslor är så svåra att dokumentera. Och vad betyder det? Är det min egen rädsla? Eller är det någon ande som vill göra sig hörd? Det är svårt också på något vis att koncentrera sig på något annat än alla häftiga tavlor som hänger på väggarna. Men samtidigt så kan man ju få känslan av att vara lite mer iakttagen just på grund av dem. Så kan nog jag känna ändå. Men vi fortsätter. Jag går upp till andra våningen.
Nu vet jag inte vart jag hamnar. Det ser ut att vara stängt här överallt. Så var det med lokalsinnet så att säga. Starka energier har jag känt jättemycket på flera ställen. Absolut. Sen har jag inte sett några skepnader eller så, men jag har känt otroligt mycket. Alltså känslan efter den här natten måste jag säga är alltså lite dubbel. Dels hade man ju höga förväntningar, men ändå så måste jag säga att jag har känt mer den här natten än vad jag har gjort hittills på våra utredningar. Vi fick aldrig några tydliga svar. Inga händelser som gav oss sanning att hålla fast vid. Men känslan av att något rörde sig här, precis bortom det vi kan förstå, den lever kvar. Och kanske är det just det som driver oss. Ovissheten är lika fascinerande som svaret själv. Gripsholm har lämnat oss med fler frågor än vi hade när vi kom hit. För det finns mer att upptäcka här, mer att förstå. Och kanske, bara kanske, väntar svaren där i mörkret.